Hej! Nu har turen kommit till utomeuropeiska perspektiv på andra världskriget. Hittills har vi hållit oss till de inblandade stormakternas perspektiv. Vi har tittat utifrån det nazistiska perspektivet, utifrån Sovjetunionens perspektiv och utifrån västmakternas perspektiv. Och jag tror att det här kan vara en bra komplettering att få in lite hur och uppfattas andra världskriget utifrån de andra folken, de som inte var direkta krigförande parter men som ändå var inblandade i kriget. Återigen så är det här en sammansmältning av flera olika tankar och resonemang. Att bara prata om utomeuropeiska perspektiv visar just alltså, det är en majoritet av jordens befolkning som inte är europeer. Men jag tycker ändå att det är relevant att samla dem lite så här och få fram några alternativa tolkningar och synpunkter på hur andra världskriget brukar beskrivas. Om vi funderar på vad kriget handlade om utifrån ett icke-europeiskt perspektiv så blir det det hamnar i lite nytt ljus. Ofta så beskrivs ju andra världskriget som liksom kampen mellan ont och gott, kampen mellan demokrati och diktatur. Och det kan vi se egentligen alla de traditionella. I det västerländska perspektivet så är det ju då de demokratiska staterna mot den läskiga diktaturen Tyskland. Och så tunnar man ner att den läskiga diktaturen Sovjetunionen bidrog ganska avsevärt till hur kriget slutade. I det sovjetiska perspektivet så betonar man ju då att Sovjetunionen står för det goda alternativet och det är Nazityskland som är de onda. Och så. Men om vi går utanför det där och tittar just utifrån, säg, afrikanskt perspektiv eller sydasiatiskt perspektiv, vad händer då? Hur framstår kriget då? Ja, snarast så blir det kriget en fråga om olika former av imperialism. Vi har ju de här västmakterna har ju sina kolonialimperier, Storbritannien och Frankrike, som de försöker upprätthålla genom hela kriget. Det misslyckas ju i slutändan, som vi ska se. Men ja, de har sina kolonialimperier, som sagt. Och utifrån det här perspektivet, vad handlar nazismen om då? Ja, det är någon slags imperialism i Europa. Att det Hitler gör är att han bygger också ett sånt här kolonialimperium. Men istället för att göra det i Afrika och Asien som Storbritannien och Frankrike gjorde, så gör han det i Europa. Och hur framstår Sovjetunionen i det här då? Ja, de talar ju vackert om arbetarnas och böndernas paradis, men snarare om man tittar på hur de faktiskt beter sig så handlar det sovjetiska politiken också om en slags imperialism fast under en kommunistisk täckmantel som gör att det låter väldigt fint, men i själva verket så är det samma typ av imperialism som de andra stormakterna håller på med. Så i det här perspektivet så blir det lite svårare att upprätthålla det här typiskt goda mot onda som andra världskriget brukar beskrivas. Man kan naturligtvis fortfarande tala om grader av otäckhet i det här. Att det är svårt att, som sagt, få bort att nazisterna var väldigt, väldigt extrema. Men fortfarande så handlar det inte om att Storbritannien och Frankrike var så himla goda, utan de var också såna här imperialistiska makter som försvarade sina intressen. Om vi tittar på själva kriget så kan man ur det här perspektivet lyfta upp att det fanns faktiskt betydande afrikanskt och asiatiskt deltagande i det här kriget. Och då tänker jag inte på Japan, som ju ingår i den traditionella berättelsen förstås. Utan jag tänker just på de andra. Tittar man ur afrikanskt perspektiv
så får man ju säga att andra världskriget börjar egentligen 1935 med Italiens invasion av Etiopien. Och Haile Selassie, Etiopiens kejsare på den tiden, framstår ju då som den första som kämpar emot hela det här fascistiska imperieprojektet som då startas av Italien, och sen kommer Tyskland och gör naturligtvis det 100 gånger starkare, för att Tyskland var så mycket starkare än Italien. Och går vi bort till Asien, när börjar andra världskriget i ett asiatiskt perspektiv? Ja, det är snarast 1937 med Japans invasion av Kina. Kina är med i hela andra världskriget och kan också visa upp det i förluster. Man brukar, det är svårt att beräkna exakt, men åtminstone 20 miljoner dör i Kina som ett resultat av då, det är den japanska invasionen av Kina. Så här är ett väldigt, väldigt stort omfattande krig som inte alls brukar nämnas nästan i de traditionella europeiska perspektiven. Men som sagt, Kina efter kriget har förlorat 20 miljoner människor. Och det här är åtminstone lika mycket som då Sovjetunionen förlorar. Slår vi ihop Kina och Sovjetunionens förluster i andra världskriget, så förlorar de två länderna tillsammans ungefär 2/3 av alla som dör under andra världskriget. Slutligen tycker jag här bör nämnas också att Indien och Afrika bidrog med soldater i de allierade arméerna. Det handlar dels om Indien. Indiska trupper används i Nordafrika av britterna mot italienare och tyskar, och också naturligtvis mot Japan när Japan har gått med i kriget. Och afrikanska trupper används också. Storbritannien hade ju dels egyptiska, öst- och sydafrikanska trupper. Och Frankrike hade ju det här också, sina kolonialtrupper. Och just Frankrikes fall så blir det här väldigt, väldigt tydligt när fastlandsfrankrike ockuperas ju av Tyskland 1940. Och då upprättas en exilregering, en fransk exilregering som fortsätter striden och liksom är på Storbritanniens sida. Men var 17 får de soldater ifrån för att kunna ha någon slags militär styrka? Ja, de har förstås en del som flyr från Frankrike för att delta i kampen mot tyskarna. Men väldigt betydande del kommer just från kolonierna. I synnerhet Västafrika, Senegal och så småningom också Nordafrika, Marocko och Algeriet har betydande styrkor med för som kämpar för det fria Frankrike. Och det är det vi ser på bilden här, ser vi just ett senegalesiskt militärförband under andra världskriget. Och det är lite typiskt att det är, de vanliga soldaterna är svarta och officerarna är vita. Jag tänkte också ta upp en av de här nationalisterna som kämpar för koloniernas frigörelse, och den absolut mest kända förkämpen, som naturligtvis inte var någon snäv nationalist utan hade väldigt omfattande idéer om att alla skulle komma överens. Det var Indiens ledare för självständighetskampen, Mahatma Gandhi. Han var väldigt mycket den andliga och symboliska ledaren för det. Och det är intressant att se på hur Gandhi förhåller sig till andra världskriget. Indien var ju som sagt under brittiskt styre och bidrar med indiska trupper i kriget. De här indiska nationalistledarna som då försöker göra Indien självständigt, de är väldigt splittrade till det här. En del tycker att man ska stödja Storbritannien, för de tänker sig att genom att hjälpa till så kommer vi att kunna få vår självständighet sen, liksom. Då har vi ställt upp och varit schyssta. Men kritiker menar att, men det där gjorde vi ju under första världskriget. Då hade
Indien också med trupper i krigsinsatsen. Och inte 17 fick de någon självständighet för det. Och det finns de som vill försöka göra uppror mot Storbritannien medan kriget pågår. De är ansträngda, vi kan passa på. Och sen finns det de som anser att man inte ska utnyttja situationen men inte heller stödja Storbritanniens krigsinsats. Och dit hör Gandhi. Han säger just att han vägrar ta ställning i det här kriget. Han vägrar säga att ja, kom igen, nu ska vi hjälpas åt att besegra Tyskland. Han blir ganska kritiserad för det här, i synnerhet i Storbritannien förstås. Men hans argument som han förde fram är ganska kraftfullt, tycker jag i alla fall. Han uttryckte det som så här, något förenklat, men i alla fall. Varför är det fel av Hitler att ockupera Polen? Det var ju därför kriget hade brutit ut. Då när Hitlers Tyskland invaderade Polen, då förklarar Storbritannien krig. Varför är det fel? Men det samtidigt anses vara rätt av Storbritannien att ockupera Indien. Så som Gandhi ser det så handlar det här alltså om, ja, det är två olika förtryckande imperialistregimer som är i krig mot varandra. Varför ska vi som vill ha någon slags fred och att folk inte ska hålla på att förtrycka varandra, varför ska vi stödja den ena framför den andra? Det rimliga är att man inte ska kriga alls. Och därför vägrar den ta ställning i det här. Man kan ju diskutera hur klokt det här var. Tänk ifall Hitler hade vunnit kriget. Jag menar, alldeles oavsett vad man tycker om den brittiska imperialismen, så var ju nazisterna väldigt mycket extremare. Men ja, det sammanfattar i alla fall ganska mycket av många syn på det här. Att ja, det var inte så självklart att man skulle stödja Storbritannien och Frankrike. Många gjorde det i alla fall, just eftersom de såg Hitlers Tyskland som ett större ont. Men man kunde också säga att nej, jag tänker inte ta ställning i det här. Jag ska säga någonting om utomeuropeiska perspektiv på förintelsen också. Det finns i västerländsk historieskrivning så lyfter man ofta fram förintelsens unika karaktär. Just att det här var något speciellt, något liknande har aldrig gjorts. Och det här är någonting då som i utomeuropeiska perspektiv problematiseras ganska hårt. En känd författare, han är inte historiker men var författare, han är död nu. Aimé Césaire från Martinique i Västindien. Han sammanfattar en hel del av den här då kritiska ståndpunkten till det här, att just förintelsen var så speciell. På sätt och vis håller han med om det. Ja, det fanns något speciellt med nazisternas förintelse, men det är inte det som vi vanligen tänker, att det var så himla hemskt och ingen annan har gjort något sånt här. Utan så här säger Césaire, säger att varför är förintelsen så avskydd i Europa att den får den här enorma särställningen aldrig igen? Ja, enligt Césaire så handlar inte det här om att det var så hemskt att människor utrotades. Utan det som är speciellt med förintelsen, det är att det var vita europeiska människor som utrotades. Som Césaire uttrycker det nazisterna gjorde, och Hitler gjorde, var att använda samma metoder mot vita europeer som vita europeer hade använt mot folken i Afrika och Asien. Då kan man ju direkt säga, men vänta här nu, alltså britter och fransoser, de upprättade ju inte några förintelseläger. De dödade folk på löpande band. Och nej, det är ju sant. I det avseendet så stämmer inte Césaires påstående. Men han är snarare ute efter själva behandlingen av människor här. Att nazisterna i det här perspektivet, de tar den europeiska imperialismen till sin logiska slutpunkt på något sätt. Den europeiska imperialismen byggde ju på ett rasistiskt tänkande. Och nazisterna tar det liksom till sin logiska slutpunkt att ja, då tar vi och utplånar de människor vi inte vill ha på löpande band.
i samband med hela det här med förintelsen och så kan också Israelfrågan komma in. Det här är också någonting som Gandhi var inne på till exempel. För efter kriget så tillåter ju västmakterna att staten Israel upprättas. Och den staten upprättas ju på palestinsk mark. För många icke-europeer sågs det här som ytterligare ett exempel på just europeisk kolonialism och imperialism. Återigen handlar det om att, ja, okej, här har vi de vita europeerna som har blivit utsatta för hemskheter. Och då ska de få ta mark av, ja, vilka då? Jo, några som inte är vita europeer. Och bland annat Gandhi lyfte fram det här då och kritiserade idén om att upprätta ett Israel väldigt hårt. Den ståndpunkten kan ju i sin tur kritiseras. Ja, men vad ska judarna få ha för ställe då? Och så kan debatten fortsätta där. Men det är i alla fall ett ganska vanligt perspektiv på det här med upprättandet av staten Israel. Ytterligare ett utslag av den europeiska imperialismen på något sätt. Andra världskriget tar slut 1945. Och ur då ett icke-europeiskt perspektiv så blir en av de centrala konsekvenserna det är att de europeiska kolonialväldena rämnar. De kollapsar efter andra världskriget. Storbritannien och Frankrike är så utmattade så de kan inte upprätthålla sina kolonialimperier längre. Och det uppstår självständiga stater i till exempel Afrika, som vi ser här. De flesta afrikanska länderna med olika årtal då för när de här länderna uppstår som självständiga stater. Det här brukar man då i ett icke-europeiskt perspektiv också lägga till att den här självständigheten var ju härlig på många sätt, men ofta så fortsatte beroendet av den gamla kolonialmakten. Även om man var politiskt självständig så var de här staterna ofta ekonomiskt beroende av den gamla kolonialmakten. Och förstås, även om man kunde frigöra sig från det så uppstod ju liksom ett nytt maktsystem i världen efter andra världskriget, nämligen supermakterna, Sovjetunionen och USA. Och då hamnar de här självständiga staterna ofta i beroende till någon av de här supermakterna, antingen Sovjet eller USA. Ja, det var som sagt lite alternativa utom europeiska perspektiv på andra världskriget.